För länge sedan fanns ett kungarike, där kungen som regerade var mycket begåvad, klok och välutbildad. Alla tyckte om hans generösa natur och beundrade hans djupa visdom. En av de lyckliga invånarna i riket var en förmögen mjölnare. Han hade en son vid namn Moredan. Mjölnaren drömde om att hans son skulle bli lik kungen. Han planerade därför att skriva in sonen vid de skolor som kungen själv hade gått för att bli riktigt säker på att sonen skulle bli så lik kungen som möjligt. Men det blev inte som mjölnaren hade tänkt sig. Sonen gav sig iväg för att studera i en av de bästa skolorna. Men efter några månader kom han tillbaka och sa att han inte hade lust att läsa så mycket onödigt skräp och att hans plats var här på landet. Mjölnaren blev ursinnig. Han skrek till Moredan att i hans hus fanns det inte längre plats för honom. Moredan blev tvungen att lämna det ställe han älskade mest. Den enda platsen för honom att leva i blev den stora skogen som han beundrade för alla dess mysterier och dess djup. Tiden gick. I mjölnarens by och i många andra byar började man nu berätta om en mycket klok man som kunde bota alla sjukdomar. Hans visdom blev känd i hela kungariket. Det gällde bara att hitta hans hus i den stora skogen. En dag hände det att den gamle mjölnaren blev mycket sjuk. Hans förtvivlade maka sprang till den kloka mannen. Hon la fram sitt ärende och började gråta inför det tysta och varma ansiktet. Hon förstod inte att bakom skägget fanns hennes älskade son som hon sörjde så mycket. Men Moredan kände igen henne och hans hjärta började bulta. Det var första gången efter att Moredan flyttat till skogen som han kände såna upprörda känslor. Han började gråta i tysthet. Modern tittade på honom och förstod, men sa ingenting. För första gången på många år gick Moredan till byn. Han kände sig lycklig. Moredan tog ett djupt andetag och steg in i den sjukes rum. Han ville inte tänka på att det var hans far. Han la handen på mannens bröst och sa: sorgen bor i ditt hjärta. Du måste kunna förlåta dig för det du gjort. Mannen började gråta. Moredan sa igen: vill du träffa din son? Åh nej, han lever inte. Och det är mitt fel, sa den gamle tyst. Fadern svimmade. Moredan masserade hans hjärta, mumlade och sjöng. Plötsligt hörde han: Moredan, det är du, min lille pojke. Det är ju du. Hans far kände nu igen sonen i sin dröm. Lyckan är oberäknelig. Självklart stannade Moredan hos sina föräldrar och blev, som hans far hade velat för länge sedan, den viktigaste personen i hela riket, näst efter kungen.